gör ett mål, så att det är oftast då man är som sårbarast. Jonathan Hellström vid hörnan slår in och så nickar Alispahic i mål. 1-1. Namir Alispahic. Det är Namirs tredje pits för säsongen. Han är farlig på i luften, går högst upp och Jonas Olsson är på den där bollen men kan inte boxa den ut, att han boxar den upp i krysset. Mm. De börjar ganska långt ut, både Alispahic och Olof Mård, och förvirrar sina försvarsspelare något.